Ja, god kväll allihopa Jag tänkte, jag har varit ute innan jag vände då, jag i Vänder och jag och Vi har övat lite grann i kapellet och sådär för kommande musik eh, Musik som ska delta i då så att det eh, blir spännande så att eh, Vi har ju spelat tillsammans förut och sådär och det är roligt att göra det så att det eh, Så att, och spela lite sådär och så så att eh, det finns så mycket musik man kan spela sådär Så att... Eh, i, idag... Jo, så att, i, idag har jag köpt en jättebra bok eh, faktiskt med med, med... med han... Här ska vi se! Ska vi se som ser ut. Så här den här boken! Den här boken har jag köpt idag! Den ska bli jättespännande att och, och läsa. Han är jätteduktig att skriva! Eh, här, han heter ju då... Jag brukar alltid säga Kenneth men det, det, det står också i där på, på, på Facebook så att... Eh, han kanske heter Manuel nu då så att... Eh, där, kolla ha, nu, det här! Nu, Kenneth Emanuel så blir det, båda namnen Så att eh, han är jätteduktig att skriva. Jag läste på Facebook där så att det eh, glädje att jag fick tag på sina bok så att... Eh, Hej glad blev det Tack så jättemycket! Tusen tack! Jag kan visa en annan kris som eh, på två femkronor där hur skillnad kan vara om en, en krona varit inomhus eh, mer eller mindre av mestat tiden då En som har legat ute i grus ganska lång tid och där Båda är runt 84 någonstans tror jag det är och sånt så kolla eh, ska ni få se Ja kolla man skulle kunna tro att den är nästan gjord koppar Den Den har blivit liksom sådär ja Tidens tandel på sig säga ser ut så här på baksidan då så där, 83 är den, får jag ska se om det var... Om det var flottråd på den. Kanske, kanske den var från 80, kanske den var senare? Ja, ser inte ens, kan jag kan göra så här, ska se... Kanske det syns lite bättre om man gör så här? Kan lysa upp den lite bättre med den här pennan kanske? Som ni syns så här, det är det var något åtal här Här ah, 84, 84 är den, 83 den så att eh, de är nästan lika gamla så att den... Eh, jag kommer ihåg när man var där då på 80-talet då när jag var i typ i 13 år och sådär typ.. 12 13 år sådär så att.. Ja 83 det kan hända att den kom då, jag vet inte.. Jag, ska säga, jag var väl nog en, en.. 15 kanske då så att ja, det var nog lite tidigare de kom så att Jag tror att det.. det finns något sådana som kanske är lite tidigare, vad vet jag? Så att men som sagt Man ser att.. Ja, det är lite skillnad på dem ju Det är de som de har blivit i.. i ytan och sådär då, så att.. En tjusig sten, jag tror det, undrar om inte den de där röda sandstenen där där att Det um, finns väldigt mycket olika ljusiga stenar sådär det, det Den där lite på den där, pricken. det kan vara lite på sten där kanske Som så ligga i gruset på lite här och sådär Olika stenar så att um, det... finns mycket olika, ja... Ja, det är nog också någon sån där... Sten med lite prickaktighet i så att det kan Kanske vara vid släktet med på vad vet jag? Det finns mycket spännande i naturen som sagt var Så att... Ja, det vill jag lite... det var lite grann om dem det Jag köpte mig ett par stycken kaffelatte också på ICA idag Och lite pulverkaffe då i med här, eh, ska jag ta en då så här. Ska spara en till imorgon bitti och så får se om jag tar en ikväll och så jag gör jag så att... Eh, gurka jag köpte bland annat då, köpte massa gurka och sen... Eh, ja jordgubba. jordgubbar Jordgubbar är ju så gott så att... Eh, det här är lite så här gamla Retro, ja, så här lite modeller av så här gamla fina folkvagnar så att eh, Det är också så här och ja, färger då, svart och vita så att eh, det... finns olika, så jag ska få ha en röd och någonstans också Jag fuskar lite gärna på ett bildspel som jag gjorde så att då... är jag blå eller grön folkvagn då så då... Kan man ställa den i, ja, i svart bakgrund då så att... Och så kan man bara ändra om färgen då till en massa andra färger I telefonen då så att... Ja, man kan fuska lite gärna så där ibland så att... Det kan man göra. Det här faktiskt är faktiskt en bild från min om den där röda där faktiskt. Den är i metall då. Så att den har hängt med länge den där faktiskt. Det är lite speciellt så, så att den har hängt med några år då. Det här är lite grann sådana fantasy. Jag, jag, jag började samla på en del sådana här fantasimodeller också då så att det var kul. Så jag vet inte om, det, om den här stammar från någon, från någon serie eller sådär Så finns den här jag vet inte men den var väldigt... väldigt kul ut faktiskt Det är lite så, där... Ja, lite fantasi... Fantasibild så att det kan vara kul att ha några stycken sådana också då tänkte jag så att... Förutom... De, ja, den har jag haft med förut den där då, och så den som är där då så att... det och sen den där och så... Och sen den där sån där också då Så att det... Så att det, det, det finns lite... Ja... Det finns lite olika sådär det här är någon annan sorts eh, metalltraktor där satt i... Helt i metall. Då, så satt den är också den där då. Så man kan stoppa in mynt i den där då. Jo, glassbilen har jag också där, den visade jag väl förut en gång. Det är det som där man kan stoppa mynt i då. Reklamgrejer har jag sen förut, för länge sedan. då. Så att man ser lite olika glassar där som så. finns där. JB Svandis där bland då. Och lite bland sådär, så att. Jo, där var ju också en sån här liten gammal goding där. Den där... Eh, sådana så såg så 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 jag ungen när jag var eh, yngre då så att det kommer ihåg att det var på dem Men jag såg Plast i karossen då, alltså då så att det var lite annorlunda Jo, vet du, jag tänkte jag har lite planer på gång ska försöka eh, försöka eh, ja, komponera en eller göra en, liksom en, en en riktig spökhistoria en till då tänkte jag då En sån här creepy då, eh, då En påhittad grej då så att eh, och eh, jag brukar lyssna på han kusligt trysligt, mysigt då Alexander Ask på Spotify och han brukar berätta mycket Spännande såna där historier och det finns det eh, dels också då verkliga fall från människor som berättar sina egna Historier som de skickar in till han och så Så att eh, han berättar mycket spännande, Man sa också det idag när jag lyssnade på en, på en podd, där idag att eh, att, eh, att de behöver inte vara verkliga För att de ska vara läskiga utan Då kan gärna vara påhittade också så att jag har lite jävla idéer om en då som jag tänkte skulle hitta på då så att... Så att vi ska få se vad det blir för någonting så att jag, jag kan inte säga riktigt när den blir utan Nu har jag haft ganska mycket Mycket energi då här ett tag då så jag, jag har hållit på att producera massa så här på löpande band mer än vad jag egentligen jag trodde jag skulle klara av det så att jag vet inte, det har bara blivit så bara att jag försöker slå världsrekord eller så utan Men, jag, men jag, jag, nu har jag i alla fall lyckats komma över 1500 videor här nu då Som jag har redigerat på den där telefonen Samsung S9 Plus då så att det, det är väl otroligt egentligen vad det går att göra mycket på Även så här jag olika bilder jag har gjort med olika gris på, på då liksom olika text och, och så vidare och, jag skrev en dikt till nu också då Som jag kom på då så att det bara kom... kom bara ett upp och ner och sådär och, och... Sen är det mycket andra, andra i det. man kan... Liksom typ om man gör en video med olika grejer då så kan man... Eh, dubbla upp hastigheten flera gånger om då så att det bara blir typ... Eh, ja i slutändan två sekunder eller en sekund på slutet så... Eller så kan man... Eh, det, det, det kan bli ganska dyrt om de ska bli, bli, bli riktigt långa sen sådär, det går inte då, då Tar de så mycket minne sådär men att, att snabba upp vissa videor som det där med målen jag gjorde förut och Som gick så snabbt om man såg på, jag, jag kan ta Sätta in den igen alltså, För för var rätt kul, jag tyckte att jag skulle göra den längre så var jag men Satte oh, oh ursäkta, förlåt, ursäkta, du är alldeles... Så att då, jag ska då, ta lite kaffe Jag köpte ju två kapuschiner här då, så att... Så att, eh, det får väl kanske lov att mumsa på en sån här kanske då sen Om jag pingar till lite grann, är det klockan nu i alla fall 11 på kvällen men så här tror jag inte det bli riktigt än men, men, Jag ska i alla fall sova i natt tänkte jag då så att eh, I natt som var sov jag ingenting faktiskt konstigt nog Jag hade ändå inte druckit kaffe på hela dagen igår Gjorde jag inte så att jag... men det var sån där dag som blev så, så, bara så att det blev lite lustigt så att, Men nu har det gått några minuter här så att jag ska ta och avbryta, jag gäspade ihjäl mig med innan jag smittar av mig här då, så, att, så att Men jag hoppas att ni tyckte den här videon var kul, det var en liten sån där Liten, ja liten Ja, liten, ja här på kvällen då så att en något tänkte jag då Så får se om det blir någonting senare, jag vet inte Jag ska väl ta och ringa lite sen då till en till en släkting sådär så att jag men, ja, men ha det bästa allihopa och vad är de tror på själva... Hej!